känns som att... Oj, där var vi lite efter. Välkommen till en ny video. Oh my god, den där var inte hela tagen, så det var nice. Välkommen till en ny video. Idag kör vi lite... Survivor Games då. Här på... varför mapp? Jo, det är... är där, alltså Breeze Island 2 heter den, tappade bort ordet här, sorry för det. Ifall det kanske kommer upp lite mycket SKN, jag kanske inte tycker läsa för det också, men SKN är så himla roligt ändå att spela. Där hade vi en till tier 2. Jo, där, det går faktiskt bra, wow. Det känns som att okej, inga vapen. Känns som att jag är tillbaka där. Ledsen för det här, men ja, alltså jag skulle inte säga att det här går dåligt för mig. Det går faktiskt riktigt bra. Så jag är ledsen för det igen, men det är så mycket ljud, jag åker iväg imorgon om ni inte visste det, så ja. Men vi går här. Jag vet inte ifall det skulle finnas någon slags kista här. Så jag ska testa att köra med lite, inte V-Sync, Vigoring. Så det ser lite mer, jag vet inte, lite mer så. Jag kör inte om Optifine heller, så det kan se lite skumt ut. Och jag ska lagga en del så. Ja. Wow. Och ni inte vet, jag vet inte ifall jag har sagt det, jag har väl sagt det, jag vet inte. Men... jag spelar in med min lillebrorsas dator eftersom min dator kan ju inte spela in. Den inte funkar inte till det. Jag samlar till en ny, men ja, det kommer ju dröja kanske ett tag. Och där... sorry för att jag... Oj, jag märkte han inte. Oh, kom igen. Ja, kom igen. Yes, vi fick han. Kul. Det där hade vi det. Men om man lägger ihop så. Det är nice. Den där kan vi slänga ut. Vi kan slänga ut lite lädgrejer här. Så det är nice. Pilar. Jag tror jag ska ge ett järnsvärd. Så. Och sen kan vi göra också en när vi ändå kan. Så. Kan vi finesse, eller en flintens stil, eller tändstål som det heter på svenska. Och jag tror den här ser, ja, den ser helt buggad ut. Och den här ser också ganska buggad ut. Den är helt, ser sidan helt konstig, men det är för att jag kör med 1.8 och jag kan prata lite om 1.8 faktiskt, för jag tycker inte om jag tycker inte om 1.8s PP. Den är terribel, men den är asdålig enligt mig. Jag vet att många tycker om den. Jag tycker om 1.8 i sig. Det är coola grejer och så. Jag tycker det laggar lite mer 1.8. Och att det är sämre PvP. Men jag tycker liksom man får inte lika bra krits längre. Man får inte lika bra så här kombinationer när man slåss, vilket är lite tråkigt eftersom jag var faktiskt ganska bra på det. Jag kan inte säga att jag var bäst för typ så här. Det finns ju väldigt många YouTubers som är så jätteduktiga på PvP och så mycket sånt. I alla fall, vi kör här. Just det, vi har också snart 50 subs, så jag tror jag kommer göra en liten special på det. När jag når 50 prenumeranter.
Där är en kille med full iron. Jag är rädd. Borde jag gå och anfalla honom? Okej, när han tar kistan. Nu kör vi. Vi kör. Oj, my god. Han var bra. Oh my god, nej. Va? Va? Och jag tror jag får den. Jag får den. Kom igen, kom igen, kom igen. Kan vi vara kungliga? Är vi kungliga? Kan man vara så kunglig alltså? Han är väldigt bra på fiskespö. Eller fishing rod. Oh my god, jag bultar här. Kan vi ta en? Och jag just backar undan lite för de där. Shit. Nu är det synd om den där killen. Jag tänker faktiskt... Oh my god, de har 10 så här. Nej, du skojar. Går de på mig nu? Snälla, jag är jättesnäll. Åh, såg ni? Vänta, de fightas. Jag tror jag fick ut den ena killen. Jag fick ut han. Nej. Där är han. Ah, låt mig vara, jag är snäll. Hallå. Oh my god. Nej. Var är båten? Svambåten. Åh, vänta. De där fightas mot varandra. Om man går bakom dem så borde jag ju få... Inte på mig. Så. Ska vi gå här? Åh, han såg mig. Jag trodde inte han såg mig. Kom igen nu! Åh, vi fick han! Vi tog bra killen. Oh my god, jag är så rädd. Jag är så rädd, jag är så rädd. Jag vill lämna den där skiten där. Så nu vill jag bara springa. Jag vill bara springa. Jag vill bara springa. Jag är sjukt ledsen för alla lag spikes ni känner här. Jag förstår inte varför det är sådana, men... Okej, vi har 3 dias. Och vi har 10 svärd. Så, vi är riktigt upprustade, eller upgeared, eller whatever man ska säga. Jag vet inte. Alltså, jag känner mig plötsligt asbra här när jag fick den. Nej, vi ska inte lämna det där. Vi gör så här. Så. Hur många pilar har vi kvar? 5 pilar. Jag slänger ut skålar, det är helt värdelöst. Åh, pilar, nice. Ja, den där andra killen skulle jag vilja försöka ta. Det skulle inte vara helt omöjligt, tror jag. Här ligger jättebra saker. Det var de som jag inte... Han har tagit upp den där till exempel. Men om vi lägger ihop de 2 så får vi en hel. Kolla, om vi gör så får vi en hela. Jag undrar vad den där killen är.
Är han i mitten eller? Jag ser ingen i mitten. Det här börjar bli intens. Vi har riktigt bra saker. Så jag tror inte... Jag tror vi i alla fall klarar oss kanske till deathmatch. En till dia skulle inte vara jättedålig, för då skulle vi kunna göra boots. Och liksom, vem vill inte ha boots? Nej. Det var ingen. Okej, det är 2 minuter kvar tills. Det kommer tillbaka saker i kistor. För er som inte visste det, så vid... När klockan är 17.00 där. Oh my... Nu dog någon... Känns, hoppas inte de här är kompisar. Det skulle vara mycket tragiskt. Hoppas en är väldigt dålig. I skval skulle jag gå på den direkt. Försöka döda den utan att förlora något liv. Och sen så döda jag den andra. Ja, det är så läskigt när man inte vet ifall det är ett team. Eller ifall det är bara 2 stycken ensamma. Precis. Jag gör så här. Nej, oj. Vad heter de? De som lever. Jag har ingen aning vilken som lever och vilken som inte lever. Så. Men vi kan kolla på. Varför står det att det är 4 players? Nej, jag vet inte. Alltså, nu kör vi. Jag känner att den här killen, min kompis, inte kommer. Kom igen, vi kan ta honom med. Kom igen. Nej, jag vill inte dö. Kom igen, nej, synd. Så himla synd. Jag gick på min kompis, det kanske jag inte borde gjort. Och ja, ett bra spel att tycker jag för mig själv. Det där är lite drygt av vad han ska säga, för han fick egentligen asspö av oss båda, men han fick liksom så här bra. Men jag är nöjd. Tack i alla fall för att ni tittade på denna video. Hoppas ni tyckte den var bra. Det var lagom lång tycker jag och sånt, så ja.